Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdagen den 15 augusti. Då har vi bara en halv månad sommar kvar, om man nu kan kalla det här sommar. Det är 17 grader och klockan är 10:12. Ja, vad fan ska jag säga? Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. En sak jag är säker på att jag ska göra är tvungen att gå och handla, annars blir det ingen frukost imorgon. Så det blir ju då först på dagordningen. Sen behöver jag ut och röra på mig. För jag var nämligen till Älmstad igår och hälsade på Roy då, en före detta arbetskamrat. Och han bjöd på vinerbröd till teet. Det syntes på vågen i morse. Så att det är väl ute och röra på sig lite. Så en lång promenad får det nog bli, och helst innan det börjar regna. För det skulle väl bli lite sopigt väder på eftermiddagen. Så får jag se om jag tar med mig kameran ut eller om det blir någon typ av storytime idag. Jag har väl en del att berätta om jag vill. Jag kan ju börja med att jag blev getingstungen i denna fot i måndags. Precis vid ankeln, och jag är ganska säker på att jag fick ut gadden. Allt ifrån gadden, men fan vad den svullnade upp. Jag har nog inte reagerat så här på getingstick förut. Svullnat upp och kliar som fan. Nu har det väl gått besluta och klias där enormt. Men natten till tisdag måste jag ha kliat mig i sömnen som fan. För jag har skavit bort en sån här stor del utöver huden. Så att mer eller mindre ett öppet sår där som varar. Svullnaden har börjat gå ner lite och... Det kliar inte fullt så jävla mycket, men det gör lite ont fortfarande om man rör på foten. Och det är lite halvjobbigt att gå, kände jag igår. Och även i onsdags när jag var inne, eller vad säger jag, i tisdags när jag var inne i stan. Och det där skiten varar ju också, så jag får ju ha hushållspapper innan, för jag har inga ordentliga plåster. Men det rinner ju igenom det här, ser jag ju. Så jag får väl gå förbi apotek och köpa något. Då så här ordentliga jävla plåster som man klipper av så stor bit man behöver ha och sätta på istället. Ja, man får väl hoppas att man inte får sur i benet då. Som han sa i Ormens väg på Helleberget. Då glömde jag bort vad fan han heter, skådisen. Ernst Günther. Som sagt, vi var hos Roy igår och vi spydde som vanligt galla över politiker och annat löst jävla folk, och vi pratade väl en hel del om miljöproblemen och andra saker. Och när jag åkte dit var det ganska grått. Jag valde att åka E18, jag vet inte om det är smart, det är bättre att åka 276, för den är ju roligare att åka på. Annars är det ju skittråkigt att sitta och köra hoj dit upp. Det är väl så här mellan Norrtälje och Älmstad går det väl an. Det är ju lite kurvor och så. Men det är rätt mycket hastighetsbegränsat där också. Det är ju långa sträckor som är 50, så det tar lite tid. Jag tror det är nog fan nästan 3 mil mellan Älmstad och Norrtälje. Eller varför 2,5. Men jag var dit och jag var väl där. Jag åkte härifrån 9 och jag var väl där 10:45. Och då stannade jag ändå vid Roslagsstoppet och kivlånade muggen, höll jag på att säga, med låna muggen. Och sen höll jag nog faktiskt hastighetsbegränsning hela vägen, nästan. Motorvägen följer man ju med trafikrytmen, och jag kan ju inte påstå att de håller hastighetsbegränsningen där. Det gick nog bra mycket över den tillåtna ända fram till första tunneln. Sen började det lugna ner sig. Och att jag såg att man har öppnat nya, det var ju för halva nya på och avfarten upp till, ja, fan heter den trafikplatsen nu igen där utanför mitt jobb, eller mitt före detta jobb. Nu tappar jag totalt bort vad det heter. Men för den skulle ju öppnat förra året i november redan, men nu var den öppen i varje fall, så man kunde svänga av härifrån södergående, men norrgående tror jag inte kunde åka upp på den. Och man kunde då... Nej, man kunde bara svänga av norrgående. Jag tror inte man kunde åka på södergående. Men skitsamma.
Så att jag vet inte hur det blir med den här förbifarten, om den blir mycket försenad på grund av att de kastade ut det här italienska företaget. Men som sagt, var tillbaka då, ja, jag var ute hos Roy då ungefär till, ja, fan var en kvart i ett eller något när jag åkte därifrån. Och det är lite då, dels för att jag vill hinna förbi Norrtull innan eftermiddagstrafiken, för det är ju så mycket stolpskott ut och kör bil vid den tiden, så att, och det går i 20 km ibland och jag vet aldrig varför. Men han förbi där innan det tjockade ihop sig och var väl, fan var jag hemma? Jag var nog hemma kvart över två eller någonting sånt där. Och blåste som fan, och då är det lite jobbigt att sitta på den där jävla hågen, för det rycker och sliter in hela tiden, och alla är såna här, så här mycket kastvindar och det, så att sittfläsket börjar protestera när, ja, det börjar nog protestera innan jag ens hade hunnit fram till Roslagsstoppet nu ifrån det hållet, så att det var rätt skönt att få kliva av hågen här hemma. Det är väl vad som hände igår. Och som sagt var idag, jag vet inte om jag ska åka in till stan, för det är ju fortfarande kulturfestivalen, men som sagt var, de lovar ju lite sopigt väder på eftermiddagen. Och sen är det ju faktiskt Nytorgsfesten på lördag, söndag, eller det börjar redan på fredag tror jag, men sen är det Planket på lördag och det måste jag ju bevittna. Jag tror inte jag missat den enda Planket-utställning här i Stockholm sen de körde första gången. Gnesta åkte jag ju inte till, för jag mådde rätt pyton då på grund av att det var så jävla varmt, och det var väl lite synd, för det var tydligen sista gången de körde Planket i fredag vad jag har förstått. Så det var ju synd, det hade varit kul att vara på, men skitsamma, man kan inte vara med på allting. Jag säger som Sandra Lindahl, nu har jag babblat för mycket, så nu ska jag gå och handla och sen får jag se vad jag hittar på, men vi syns under dagen. Varit och handlat, så var jag på apoteket också. Köpte en sån här då för att tvätta rent det där såret. Kompressor att tvätta med. Sen köpte jag sån här, men det vet jag fan om den är för. Om den där blir för smal. Annars får jag gå iväg och köpa kompressor. Gå ner till apoteket här nere och köpa kompressor i värsta fall. Men jag ska tvätta rent det här, för då har jag ju inte gjort ordentligt. Jag har ju bara svabbat med vatten. Så får jag se om det funkar med det där jävla plåster. För det här var väl kanske en onödig utgift. Det är så sällan man behöver ha plåster. Jag tror ni slipper det grisandet med det här jävla såret. Så jag sätter mig och tvättar rent här och ser om det funkar med plåstret, annars får jag gå ner och köpa kompressor. Men vi syns senare idag. Jag vet inte om det blir något så mycket ut och springa runt, för det kom lite regnstänk nu kände jag. Och det är ganska svart. Och motorcyklister som skiter fullkomligt i trafikordningen skulle jag helst vilja ha. Jävla vilka idioter det finns på de här hojarna. Jag har sagt det också. Det var en sån här impopulär åsikt. Det kan komma fler. Ja, nu har det gått en stund sedan vi såg senast, men jag har varit i väg till centrum. Jag var tvungen att köpa kompressor, för det funkar inte med det där plåster. Men nu har jag ju plåster till döda dagar antagligen. Jag har ju sällan användning för plåster och har bättre att köpa kompressor direkt. Men det är lätt att ha efterklok. Tvättar rent det här igen och lagt på kompress med sån här mikroportejp och se om det blir något bättre. Och jag känner efter att tvätta nu, det är ju tre gånger med klorhexidin lösning, så försvann klådan rätt mycket, så man borde kanske ha släpat sig iväg redan i tisdags och fixat sånt där. Sen vet jag inte riktigt varför jag har så stora öppna sår, eller varför jag har ska vi bort så mycket hud. Ja, men antagligen har jag kliat mig på natten då, utan att jag har varit medveten om det. Men skitsamma, svullnaden har ju gått ner rätt mycket märker jag idag. Inte alls lika svullet längre. Så det blir nog bra. Ja, jag passar på att käka lite också. Fusaccia eller vad fan det heter.
med en massa grönt till. Sättat och gynat i solen ett tag, för att det är väldigt mycket moln, men det är väldigt mycket blå himmel också. Det är väldigt mycket svarta moln, så att i princip kan det nog fan börja regna när som helst. Men det finns ändå rätt mycket blåa fläckar, så jag tänker nog ge mig ut och varför gå någon kort promenad. Och jag hinner inte ner till Lugnet, tror jag, dricka kaffe, ja, kanske. Kommer inte ihåg längre om jag är öppet, om det är till 14 eller till 15. Men en eftermiddagskaffe skulle man ju kunna kosta på sig där. Jag tror jag ska våga mig på att knalla dit. Men jag tar nog inte med mig någon kamera. För att det blir nog rätt mycket vlogga här i helgen. På fredag är det nog festival på Hågelby. Mellan 16 och 24, och jag tänker nog faktiskt släppa mig dit. På lördag, som jag sagt, så har jag även då börjat i Nytorgsfesten, och det är ju kulturfestival, men kulturfestivalen skiter jag i. Men Nytorgsfesten börjar ju på fredag, men jag ska in på lördag och gå på planket, så då tar jag Nytorgsfesten samtidigt. Så att om det nu inte är allt för jävla sopigt väder på fredag, så blir det en stund i Hågelby på kvällen. Eller eftermiddagen. Jag tänker inte hänga där till 24 i varje fall, det kan jag ju lugnt säga. Men jag kommer ta med mig kameran. Har jag någon mer impopulär åsikt att slänga ur mig? Ja, jag gillar ju inte folk som aldrig kan gå på rätt sida på trottoar, gångbana, cykelgångbana, cykelbana, landsväg utan trottoaren. Man ska faktiskt in i trafikordningen som började gälla 15 oktober 2018 att man går på vänster sida på cykelbana och cykelgångbana. 90% går på höger sida fortfarande. Jävligt irriterande. Och det, jag vet inte vad det beror på, om folk bara skiter i allt. Jag har ju noterat att väldigt många skiter totalt i trafikordningen. Det är inte bara en del jävla motorcyklister, det är ju en del jävla bilister också. Cyklister ska vi nog inte tala om, för de verkar ju också skita i precis allting vad som gäller. De ska bara fram och allt ska flytta på sig. Så nu får det räcka med galla för idag. Jag avslutar vloggen lite senare i eftermiddag. Jag tror jag ska pipa ut, och jag tror jag ska faktiskt gå till Lugnet och ta en eftermiddagsfika. Men vi ses senare ikväll. Då är man hemma igen. Det var tyvärr inget kaffe på Lugnet, för de stängde tydligen klockan 2. Lite synd. Jag hade gärna suttit där en stund och njutit av en kopp. Men det är som det är. Då gick jag väl istället ner till sjön, eller till Röstensfjärden, och gick bort till Slagstadbadet och över Slagstadgård och hem istället. Det var i varje fall en liten promenad, och nu har vi gått nästan 13 000 steg idag. Så att jag har väl nog bränt det där jävla vinerbröt jag käkade igår i varje fall. Kan man ju hoppas. Eller förbränt heter det väl. Har nog inte så mycket mer att säga idag. Jag funderar på om jag ska ta en sväng på hojen och dra iväg och ta en kvällsfika, eller om jag ska skita det. För jag kan bli fan på att sticka ut på hojen, så kommer det börja regna. Och stannar jag hemma så kommer det inte regna. Så är det lite irriterande. Värsta fall för övergången är till centrum här om någon timme och ta en fika. Men jag får se hur jag avslutar den här vloggen. Nu så syns vi, fan det är torsdag då va? Ja det är det. Så vi syns imorgon igen, för då blir det Hågelby på kvällen, eller eftermiddagen. Och till dess så får ni ha det bra. Adjö!